Lektion 1. Shoppingupplevelse. Jag var och handlade igår och hittade lite kläder, men de var dyra. Det är för dåligt. Det är frustrerande när du hittar något du älskar men det är utanför budget. Ja, jag försöker alltid hitta kvalitetsartiklar, men priserna kan vara chockerande. Jag förstår fullständigt. Allt handlar om att hitta den där balansen mellan kvalitet och pris. Exakt. Jag tror att det kan hjälpa att vänta på reor eller rabatter. Ja, och att handla i secondhand-butiker kan också leda till fantastiska fynd utan att bryta banken. Det är en bra poäng. Jag borde utforska det alternativet oftare. Låt oss göra en plan för att gå och handla sparsamhet tillsammans snart. Jag skulle älska det. Det låter som ett roligt äventyr. Lektion 2. Veckomålsplanering. Vi måste köpa spenat. Ska vi äta kött till middag i veckan? Ja, absolut. Att inkludera protein och grönsaker kommer att ge en balanserad måltid. Jag håller med. Låt oss planera våra måltider så att vi kan handla effektivt. Det låter som en bra idé. Att ha en plan sparar tid och pengar. Dessutom säkerställer att vi äter hälsosamt hela veckan. Ja, och vi kan prova nya recept för att hålla saker intressanta. Jag är sugen på att experimentera i köket tillsammans. Jag också. Låt oss göra den här veckan god och näringsrik. Tillsammans skapar vi fantastiska måltider. Lektion 3. Decemberfestligheter. December är julmånaden. De flesta julhandlar mycket. Ja, det är en så hektisk tid på året, men också fylld av glädje och spänning. Absolut. Dekorationerna och den festliga atmosfären är alltid upplyftande. Jag älskar hur semesterandan för samman samhällen. Ja, det är ett fantastiskt tillfälle för människor att sprida vänlighet och jubel. Låt oss se till att njuta av festligheterna medan vi kan. Jag håller med. Det handlar om att vårda dessa speciella stunder med nära och kära. Tillsammans kan vi skapa våra egna semestertraditioner. Ja, jag ser fram emot att fira säsongen med dig. Lektion 4. Resedrömmar. På min travel bucket list ska du definitivt åka till Japan. Det är ett fantastiskt resmål. Det låter otroligt. Jag har alltid velat uppleva dess unika kultur. Ja, blandningen av tradition och modernitet är verkligen fängslande. Jag är särskilt exalterad över att prova äkta japansk mat. Absolut. Maten där är en stor del av upplevelsen. Dessutom skulle det vara fantastiskt att utforska templen och trädgårdarna. Låt oss börja planera vår drömresa till Japan tillsammans. Det skulle jag älska. Det kommer att bli ett oförglömligt äventyr. Jag kan inte vänta med att göra verklighet av våra resedrömmar. Lektion 5. Planera en meny. Jag tror att det är det. Och vänta, vi behöver lite diskmedel också. Bra fångst. Det är lätt att glömma de små sakerna som är nödvändiga för köket. Absolut. Att allt vi behöver gör matlagning och städning så mycket enklare. Ja,
Och det är alltid trevligt att ha ett fullt utrustat kök. Låt oss se till att vi bockar av allt på vår lista innan vi lämnar butiken. Bra idé. På så sätt behöver vi inte göra en ny resa senare. Jag är glad att vi är noggranna. Det sparar tid i längden. Exakt. Dessutom känns det tillfredsställande att ha allt organiserat och klart. Jag kan inte vänta med att komma hem och börja laga mat med alla våra färska ingredienser. Lektion 6. Vägbeskrivning till tågstationen. Jag letar efter närmaste tågstation. Vet du var det är? Ja, du har tur. Det är precis runt hörnet, inte långt härifrån. Det är fantastiskt att höra. Jag uppskattar din hjälp. Jag försöker ta ett tåg snart. Inga problem. Gå bara ner för den här gatan så ser du ingången på vänster sida. Perfekt. Jag ska se till att hålla utkik efter tecken. Ja, de är vanligtvis ganska tydliga, så du borde inte ha några problem. Jag är glad att jag frågade. Det hade varit jobbigt att vandra runt. När som helst. Jag hjälper gärna till att göra din resa enklare. Tack. Jag kommer säkert att komma ihåg detta för framtida resor. Lektion 7. Historiska insikter. 1950 såg det ut som att järnvägen skulle stänga några av sina verkstäder i Stratford. Det är ett viktigt historiskt ögonblick. Staden måste ha letat efter lösningar. Ja, påverkan på den lokala ekonomin skulle ha varit betydande. Absolut. Att förlora jobb kan skapa en ringeffekt i hela samhället. Det är fascinerande att se hur städer anpassar sig till sådana förändringar över tid. Ja, att förstå historien hjälper oss att uppskatta hur samhällen utvecklas. Låt oss utforska mer om de beslut som fattades under den perioden. Bra idé. Det kommer att ge oss djupare insikter i de utmaningar vi står inför. Jag ser fram emot att lära mig mer om Stratfords historia. Lektion 8. Online-shopping. Jag brukar gå till snabbköpet i närheten av mitt hus, men jag kollar även priser på nätet. Det är en smart strategi. Att jämföra priser hjälper dig att spara pengar. Absolut. Ibland kan erbjudandena på nätet vara mycket bättre än priserna i butik. Ja, och det är bekvämt att se allt digitalt. Jag älskar hur enkelt det är att skapa en inköpslista online också. Exakt. Det gör matinköpen så mycket mer organiserad. Låt oss se till att vi kontrollerar båda alternativen innan vår nästa shoppingresa. Bra plan. Det hjälper oss att få bästa möjliga erbjudanden. Jag är sugen på att handla smartare tillsammans. Lektion 9. Familjemiddag. Min bror gissade att vi skulle ut och äta middag, men min pappa sa nej. Åh, verkligen. Vad frågade din andra bror då? Han frågade om min pappa hade gjort några speciella planer för middagen istället. Det är intressant. Det är alltid kul att se vad familjemiddag innebär. Ja, hemlagad mat kan vara lika trevlig som att äta ute. Jag håller med. Det är något tröstande med en familjemåltid hemma.
Låt oss hoppas att middagen är något gott som alla kommer att njuta av. Absolut. Familjemåltider är ett bra sätt att knyta an och komma ikapp. Jag kan inte vänta på att höra var de slutar laga mat. Lektion 10. Mars-exploration. Den fjärde planeten från solen är Mars, känd för sin röda färg. Ja, det är fascinerande hur Mars har fångat den mänskliga fantasin så länge. Absolut. Tanken på att utforska Mars och eventuellt kolonisera den är spännande. Jag håller med. Framstegen inom rymdutforskning är verkligen anmärkningsvärda. Det är intressant att tänka på potentialen för liv på andra planeter. Ja, upptäckterna vi gör kan förändra vår förståelse av universum. Låt oss fortsätta följa de senaste nyheterna om Marsuppdrag. Bra idé. Jag är spänd på vad vi kan avslöja i framtiden. Tillsammans kan vi utforska rymdens underverk. Lektion 11. Balans mellan arbete och liv. Jag tror att detta nya initiativ syftar till att ge mer flexibilitet i balansen mellan arbete och privatliv. Det låter bra. Flexibilitet kan verkligen öka produktiviteten och arbetsglädjen. Absolut. Det gör att teammedlemmar kan hantera sin tid mer effektivt. Ja, när människor känner sig stöttade är de ofta mer motiverade och engagerade. Jag tror att denna förändring avsevärt kan påverka vår teamdynamik till det bättre. Definitivt. Det är viktigt för alla att känna att deras personliga behov uppmärksammas. Tillsammans kan vi hjälpa till att främja detta nya tillvägagångssätt och se hur det utvecklas. Jag är exalterad över de potentiella positiva förändringarna detta kan medföra. Låt oss fortsätta diskutera sätt att få ut det mesta av dessa möjligheter. Lektion 12. Musiklektioner. Ja, jag tog lektioner under några år. Det var mycket hårt arbete, men det var värt det. Det är imponerande. Att lära sig ett instrument kan vara ganska utmanande men givande. Absolut. Det engagemang som krävs hjälper dig verkligen att uppskatta musiken mer. Jag beundrar ditt engagemang. Vilket instrument lärde du dig spela? Jag spelade gitarr och jag älskade hur mångsidig den är för olika musikstilar. Det låter fantastiskt. Jag skulle älska att höra dig spela någon gång. Jag spelar gärna för dig. Det är alltid trevligt att dela musik med andra. Ja, musik har ett speciellt sätt att föra människor samman. Låt oss planera en jam-session snart. Jag kan lära dig några ackord. Lektion 13. Framtidsplaner. Hej, jag har funderat på vår framtid på sistone. Har du gjort några planer? Ja, jag har övervägt några alternativ, men inget är hugget i sten ännu. Det är förståeligt. Det är bra att hålla våra alternativ öppna när vi utforskar. Exakt. Jag tror att det är viktigt att vara flexibel och öppen för nya möjligheter. Jag håller med. Att ha en vision för framtiden kan vägleda oss i att fatta beslut. Ja, och det hjälper att diskutera våra tankar för att klargöra våra mål. Låt oss hålla varandra uppdaterade om våra planer så att vi kan stötta varandra. Jag skulle älska det. Det är alltid bra att ha någon att dela idéer med.
Tillsammans kan vi navigera våra vägar och uppnå våra drömmar. Lektion 14. Ursprung och bakgrund. Så, Mark, var kommer du ifrån från början? Jag kommer ursprungligen från en liten stad på landsbygden, långt borta från staden. Det låter charmigt. Jag föreställer mig att det hade sina egna unika upplevelser att växa upp där. Ja, det var lugnt och vackert, med massor av natur som omgav oss. Jag kan se hur det skulle forma ditt perspektiv på livet. Definitivt. Det lärde mig att uppskatta de enklare sakerna. Låt oss dela mer om vår bakgrund. Det är fascinerande att lära av varandra. Jag håller med. Våra olika erfarenheter kan erbjuda värdefulla insikter. Jag ser fram emot att höra mer om din historia. Lektion 15. Matvaror. Det är bra att höra. Har du äpplen? Ja, det gör vi. Vi har röda och gröna äpplen tillgängliga. Perfekt. Jag älskar båda sorterna. De är bra för mellanmål eller bakning. Absolut. Äpplen är så mångsidiga och hälsosamma också. Låt oss se till att ta några till vårt nästa recept. Ja, och vi borde också kolla om vi behöver någon annan frukt. Bra idé. En mängd olika frukter kan hålla våra måltider intressanta. Jag ser fram emot att utforska alla alternativ på marknaden. Jag också. Låt oss fylla vår varukorg med färskvaror. Lektion 16. Skapa anslutningar. Det är viktigt att skapa en koppling till ämnet och skapa en avslappnad atmosfär. Jag håller helt med. En bekväm miljö uppmuntrar till öppen kommunikation. Ja, när människor känner sig tillfreds är de mer benägna att dela sina tankar. Exakt. Allt handlar om att bygga förtroende och förståelse. Låt oss öva på tekniker som hjälper till att skapa den kopplingen under våra diskussioner. Det låter som en bra idé. Jag skulle gärna förbättra min kommunikationsförmåga. Tillsammans kan vi skapa en positiv miljö för alla inblandade. Ja, jag ser fram emot att förbättra vår förmåga att engagera mig med andra. Det kommer att bli en givande upplevelse för oss båda. Lektion 17. Thanksgiving-måltider. Med detta följer Thanksgiving-måltiden, när så många goda saker äts. Ja, Thanksgiving är en så speciell tid fylld med utsökt mat och gemenskap. Det är fantastiskt hur mat kan föra människor samman och skapa bestående minnen. Absolut. Varje maträtt har ofta en historia eller tradition bakom sig. Jag älskar att höra om de olika rätterna folk lagar för sina familjer. Ja, och det är intressant att se hur kulturer påverkar dessa kulinariska traditioner. Thanksgiving är verkligen ett firande av tacksamhet och glädje. Låt oss se till att vårda dessa stunder och människorna vi delar dem med. Definitivt. Det är kärleken och skratten som gör måltiden minnesvärd. Lektion 18. A game changer. Ja, det är en game changer. Det säkerställer att inget fastnar på pannan. Det är otroligt.
En bra non-stick-yta kan göra matlagningen så mycket enklare. Exakt. Det sparar tid på städning och möjliggör roligare matlagningsupplevelser. Jag älskar hur det kan få även de enklaste måltiderna att kännas gourmet. Ja, och det uppmuntrar till kreativitet i köket utan rädsla för röran. Det är fantastiskt hur en liten funktion kan förändra vårt sätt att laga mat. Absolut. Matlagning ska vara roligt, inte en syssla. Jag kan inte vänta med att testa nya recept med den fantastiska pannan. Låt oss planera en matlagningskväll snart. Vi kan experimentera med några läckra rätter. Lektion 19. Restid. Från vår plats skulle ta cirka 16 timmar med ett uppehåll. Det är en rejäl resa. Men resmålet kommer att vara värt det. Ja, varje äventyr har sina utmaningar, men de erfarenheter vi får är ovärderliga. Absolut. Att resa öppnar våra ögon för nya kulturer och perspektiv. Dessutom är det spännande att utforska nya platser och träffa nya människor. Jag håller med. Minnen vi skapar under resor är oförglömliga. Låt oss se till att planera några spännande aktiviteter för vår resa. Ja. Jag ser redan fram emot alla upplevelser vi kommer att dela med oss av. Det kommer att bli ett äventyr fyllt av skratt och upptäckter. Lektion 20. Hemlagad pizzakväll. Nästa hemmagjorda pizzakväll. Jag är definitivt med. Jag också. Det är alltid ett bra sätt att knyta an till att laga mat tillsammans. Absolut. Genom att göra pizza kan vi vara kreativa med pålägg och smaker. Ja, och det är roligt att se hur alla har sina egna unika preferenser. Jag älskar att experimentera med olika ostar och såser för att hitta den perfekta kombinationen. Samma här. Det är som ett läckert konstprojekt som vi alla kan njuta av. Dessutom är det bästa att dela den slutliga produkten tillsammans. Exakt. Det är något speciellt med att njuta av en måltid som vi har skapat själva. Låt oss sätta datum för vår nästa pizzakväll. Det är alltid en höjdpunkt för mig. Lektion 21. Soliga platser för växter. Okej, jag hittar en solig plats i mitt kök för växterna. De trivs verkligen med mycket naturligt ljus. Det är ett smart drag. Växter behöver solljus för att växa sig starka och friska, och en solig plats kan göra stor skillnad. Exakt. Jag funderar också på vilka andra saker jag kan behöva för att skapa en mysig atmosfär för mina växter. Ja, du kan tänka dig att skaffa några dekorativa krukor eller till och med ett litet växtställ för att visa upp den vackert. Det är en fantastisk idé. Att lyfta upp växterna gör dem inte bara mer synliga utan ger också en snygg dekorativ touch till köket. Absolut. Dessutom kan växter rena luften och skapa en lugnande miljö, vilket gör att ditt kök känns mer inbjudande. Jag håller helt med. Det är givande att ta hand om växter och se den blomstra som en del av ditt hem. Ja, och jag tycker att vi också ska överväga örter. De kan vara både dekorativa och användbara i matlagning. Jag älskar den idén. Färska örter direkt i köket skulle vara så praktiskt för att sätta smak till våra rätter. Lektion 22. Internetproblem.
Ursäkta mig, jag har problem med internetanslutningen i mitt rum. Det har varit ganska frustrerande att försöka hålla kontakten. Det låter irriterande. Har du testat att kontakta hotellpersonalen för att få hjälp? De kanske kan hjälpa till snabbt. Ja, jag nämnde det för receptionen och de sa att de skulle skicka någon för att kontrollera problemet i mitt rum. Det är bra att höra. Förhoppningsvis kommer de att lösa problemet snart så att du kan komma tillbaka till dina onlineuppgifter utan krångel. Det uppskattar jag. Att hålla kontakten är avgörande för mig, särskilt med arbetsåtaganden jag behöver hantera. Absolut. I våra dagar är det viktigt att ha en pålitlig internetuppkoppling för både arbete och fritidsaktiviteter. Ja, och jag hoppas att de kan fixa det snabbt. Jag har några viktiga e-postmeddelanden att skicka och videosamtal att delta i. Jag är säker på att de kommer att ta itu med det omgående. Se bara till att följa upp om det tar för lång tid. Tack för rådet. Jag ska ha det i åtanke. Det är alltid bra att förespråka dina behov när det kommer till service. Lektion 23. Utveckling av förslag. Stor. Jag förbereder vårt förslag och ser till att det innehåller alla nödvändiga detaljer för att göra ett starkt intryck. Se fram emot att recensera den. Jag tror att det är viktigt att ha en tydlig och koncis plan som beskriver våra mål effektivt. Absolut. Ett välstrukturerat förslag kan verkligen visa upp våra idéer och visa vårt engagemang för projektet. Ja, och jag tror att inkludering av relevanta data och exempel kommer att stärka vårt fall och hjälpa oss att sticka ut från konkurrenterna. Det är en bra poäng. Jag ska se till att samla all nödvändig information för att säkerhetskopiera våra förslag och göra det övertygande. Perfekt. Det handlar om att presentera en professionell bild samtidigt som vi förmedlar vår entusiasm för projektet. Ja, och vi bör också överväga hur vi kan hantera potentiella problem eller frågor som kan uppstå under granskningen. Absolut. Att förutse frågor visar att vi har gjort våra läxor och är förberedda för alla diskussioner. Jag är glad över att komma igång med detta förslag. Jag tror att vi har en stor möjlighet framför oss. Lektion 24. Kaffeplaner. Det är jättebra. Det visar sig att vi praktiskt taget är grannar, vilket är en trevlig överraskning. Verkligen. Det är trevligt att veta att vi bor så nära. Det gör det lättare att ansluta och umgås oftare. Ja, vi borde absolut ta kaffe någon gång. Det skulle vara ett bra sätt att komma ikapp och utforska vår lokala kaffescen. Jag skulle älska det. Det finns några fantastiska kaffer i närheten som vi kan prova. Alla med sin egen unika atmosfär. Exakt. Att utforska lokala platser kan vara ett så roligt äventyr. Speciellt när ni upptäcker nya smaker tillsammans. Och det är ett underbart sätt att stödja lokala företag samtidigt som du njuter av kvalitetstid med vänner. Absolut. Jag tror att det är viktigt att främja dessa förbindelser inom vårt samhälle samtidigt som vi njuter av vad det har att erbjuda. Ja. Låt oss göra det till en plan att träffas snart för den där kaffedejten. Jag ser fram emot det. Jag också. Jag kan inte vänta med att dela några bra samtal och kanske till och med prova några bakverk tillsammans med våra drinkar. Lektion 25. Reseplanering. Stor. Låt oss kontrollera visumkraven för vår resa och se till att vi har allt i ordning innan vi åker. Ja, det är viktigt.
Det är viktigt att förstå vilken dokumentation vi behöver för att undvika problem i sista minuten. Absolut. Jag vill också hitta prisvärda flyg dit. Budgetering för resor är avgörande för att få ut så mycket som möjligt av vår upplevelse. Det är ett smart tillvägagångssätt. Jag har hört att bokning i förväg ibland kan leda till bättre erbjudanden och alternativ. Ja, jag ska börja titta på olika flygbolag och jämföra priser för att säkerställa att vi hittar de bästa tillgängliga alternativen. Perfekt. Om vi samarbetar med detta kan vi effektivisera processen och se till att allt är i sin ordning. Jag håller med. Dessutom ger det oss sinnesfrid att veta att vi har tagit hand om alla nödvändiga detaljer i förväg. Exakt. Jag kan inte vänta på vår resa. Det kommer att bli ett fantastiskt äventyr fyllt med nya upplevelser. Ja, jag är också exalterad. Låt oss se till att hålla oss organiserade när vi planerar allt så att vi kan njuta fullt ut av vår tid borta. Lektion 26. Transportmetoder. För att ta sig från en plats till en annan finns det många olika transportsätt tillgängliga. Vilken tycker du är bekvämast? Det är en bra fråga. Jag tror att det ofta beror på avståndet och destinationen vi överväger. Exakt. För kortare sträckor tror jag att promenader eller cykling kan vara de roligaste och mest miljövänliga alternativen. Ja, och det låter dig verkligen uppleva omgivningen och upptäcka gömda pärlor längs vägen. Men för längre sträckor tror jag att kollektivtrafik eller samåkningstjänster kan vara mer praktiska och kostnadseffektiva. Absolut. Att använda kollektivtrafiken bidrar också till att minska trafikstockningarna och är ofta ett mer hållbart val. Jag tror att med rätt planering kan vi maximera vår reseupplevelse samtidigt som vi minimerar vårt koldioxidavtryck. Ja, och det kan vara ett bra sätt att interagera med lokalbefolkningen och få en känsla för kulturen i området. Så, finns det några särskilda metoder du föredrar när du planerar dina resor? Lektion 27. Historisk kritik. Du vet, när Livingstone nådde Afrikas västkust, särskilt Luanda, Angola, kritiserades han för sina handlingar och beslut under expeditionen. Det är intressant. Jag har läst att hans utforskningar ofta möttes av blandade reaktioner, särskilt när det gäller hans interaktioner med lokalbefolkningen. Exakt. Medan han syftade till att främja handel och utforskning, kände många att han störde etablerade samhällen och sätt att leva. Jag kan se hur det skulle skapa mycket spänning. Det är en känslig balans mellan utforskning och respekt för lokala kulturer. Ja, och det är viktigt att erkänna komplexiteten hos historiska personer som Livingstone, som hade både beundrare och kritiker. Definitivt. Hans bidrag till utforskning och kartläggning var betydande, men konsekvenserna av dessa handlingar kan inte heller förbises. Det är fascinerande att studera hur historia kan uppfattas olika beroende på ens perspektiv och tidens sammanhang. Absolut. Arvet från upptäcktsresande är ofta en blandning av upptäckter och störningar, vilket skapar en övertygande konversation kring etik i utforskning. Jag tror att det är avgörande för oss att lära av dessa historiska exempel för att säkerställa att moderna utforskningar och interaktioner genomförs med respekt och förståelse. Lektion 28. Bygga strukturer. Jag tänkte på hur det är vanligt att hålla den på plats med trästolpar i sydvästra USA, särskilt för vissa typer av strukturer.
Det är sant. Att använda trästolpar kan ge stabilitet och stöd för olika konstruktioner, såsom traditionella hem och skyddsrum. Ja, och det är fascinerande att se hur denna teknik har använts i generationer, ofta anpassad för att passa miljöförhållandena i området. Absolut. Valet av material återspeglar inte bara de tillgängliga resurserna utan också de kulturella sedvänjorna hos människorna som bor där. Det är intressant hur dessa metoder kan skapa starka kopplingar mellan landet och de samhällen som bor i det. Ja, och det lyfter också fram vikten av hållbarhet. Att använda lokala material kan minska byggandets miljöpåverkan. Jag håller med. Att betona traditionell byggnadsteknik kan också bevara kulturarvet och främja stoltheten över lokalt hantverk. Definitivt. Det är ett underbart sätt att hedra det förflutna samtidigt som man anpassar sig till moderna behov och utmaningar. Jag skulle älska att utforska mer om dessa byggmetoder och hur de formar identiteten hos samhällen i sydvästra USA. Lektion 29. Semesterspänning. De springer ner med sådan spänning. Det är underbart att se deras ansikten lysa upp när de inser att det finns många presenter under vårt träd. Ja. Glädjen att packa upp presenter och förväntan på vad som finns inuti är verkligen magisk under semesterperioden. Absolut. Det är en av årets höjdpunkter, att se alla samlas för att fira och dela glädjen. Jag älskar hur andan av att ge och ta emot för familjer och vänner närmare och skapar bestående minnen. Ja. Det är dessa små stunder, fyllda av skratt och kärlek, som gör semesterperioden så speciell. Och spänningen att upptäcka vad som finns i varje present kan smitta, vilket gör att alla känner sig som ett barn igen. Exakt. Jag tror att det är viktigt att vårda dessa traditioner, eftersom de påminner oss om vad som verkligen betyder något, anslutning och kärlek. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss se till att fånga dessa ögonblick med kameran så att vi med glädje kan se tillbaka på dem i många år framöver. Det är en bra idé. Genom att dokumentera dessa firanden kommer vi att kunna återuppleva semesterns glädje och nostalgi. Lektion 30. Miljövänliga val. Definitivt. Dessutom är det bra för växterna och miljön att välja hållbara metoder när det är möjligt. Jag håller helt med. Att göra miljövänliga val kan ha en positiv inverkan på både vår hälsa och planetens välbefinnande. Exakt. Till exempel kan användning av organiska gödningsmedel och naturliga skadedjursbekämpningsmetoder bidra till att upprätthålla hälsan i våra trädgårdar. Ja, och dessa metoder gynnar inte bara växterna utan skyddar också nyttiga insekter och främjar den biologiska mångfalden i ekosystemet. Jag tror att främjande av en hälsosam miljö kan leda till bättre avkastning och mer levande trädgårdar på lång sikt. Absolut. Det handlar om att skapa en balans som stöder både våra trädgårdsarbeten och det lokala djurlivet som lever i området. Jag är glad att implementera mer hållbara metoder i min egen trädgård. Det känns givande att bidra positivt till vår miljö. Det är ett bra tankesätt. Låt oss dela med oss av tips och idéer om hur vi båda kan förbättra våra trädgårdar på ett hållbart sätt. Jag skulle älska det. Tillsammans kan vi skapa vackra utrymmen som inte bara är trevliga utan också gynnar miljön.